Det här är det typ en fästing? Nej. Eller? Älskling! Jag har en fucking fästing! Va? Ey, du måste fästingchecka mig. Nu! På vangen! Okej, berätta. Okej, filmar du? Ja. Det är tråkigt sätt att inleda vloggen, men... Nej, men vi klipper bort det. Vi är i Göteborg och jag håller på att visa Armani alla ställen där jag, inte alla ställen, men ett ställe specifikt där jag tjurvade och... Oj! Jag gick i skolan här precis bredvid. Där gick hon i skolan. Nej, inte där. Men i närheten. Och sen så finns det en utsiktsplats som jag ska visa Armani. Men det är väldigt många trappor dit så vi ska ta oss upp först. Men här hade vi i alla fall våra meets innan vi skulle gå hem och festa. Kör vi! Det är väldigt mycket trappor så... Jag håller i kameran. Det är hur fint som helst. Trappstegen är liksom 1 centimeter. Där gick jag i skolan. Nu blåser liksom. Wow. Vad jobbigt. Okej, nu har vi tagit Armani till Överåsberget. Och tittat ut över Göteborg och pekat ut var alla ställen är. Och nu ska vi ta hennes Lisebergs oskuld. I'm very happy and excited to be the first. Så nu ska vi på Liseberg, väldigt spontant. Och det vet jag inte vad jag känner för. Jag har ju varit sjuk hela veckan. Så jag har bett om att få ta det försiktigt den här helgen. Och då ska vi mötas halvvägs. Och med den här tjejen så blir det Liseberg. Nu målar inte du. Nej men det är sant nu när jag tänker på det. Jag är jättetaggad. Jag är också jättetaggad. Va? Ja. Det här är hela min barndom. Okej, nu står vi här. Det här är innan Balder. Nu har vi åkt Baltasar eller vad ni heter. Balder. Och nu är det kul. Det är en sån här känsla som man hatar men man älskar det. Ja. Där är ja, fucking god. Nu ska vi åka den värsta av de värsta. Vi har alltså åkt den här. Det här är ju terror. Det där är så. Okej. Okay. Är du redo? Ja. Klara. Färdiga. Lycka till. Båda händerna. Bra. Kom igen. Kom igen. Ja, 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 ja. Kom igen. Ingen. Nej. Du var nära, du började 590, du fick 520. Va? Ja, men det var bra jobbat. Tack. Vi vann inget, men vad tycker du? Jag är jättenöjd. Jag ska också säga det att den andra riden var att Alice fick panik och jag bara, det här kommer bli så kul. Fan, rädsla är inte på riktigt. Men jag sa bara det för att övertyga mig själv att jag höll på att bajsa på mig. Och sen när vi åker och är på droppet. Alltså älskling, jag tappade min anda. Jag vet. Alltså, jag på riktigt jobba. För att jag var så skraj. Men det var värt det. Jag hade jättekul. Jag slutade skrika för att jag fokuserade på att leva. Typ jag med. Men det var, du vet sådär. Jag är jättenöjd med Liseberg. Det är lite tråkigt att det är så långa köer. Men vi ska komma hit en dag. Då är ingen. Vi hyr hela Liseberg. Ja. Vi ska äta middag. Vill du säga något? Nu är vi på Made in China. Och på andra lång. På tredje lång. Ja. Vi har beställt en massa mat. Det kommer mer i lovet. Det är inte allt. Vi ska på äventyr. Det är lördag morgon.
Nej. Jo, det är lördag morgon. Och vi har haft en mysfrukost här där jag växte upp då. Det är så sjukt att det här huset ska säljas. Så vi försöker make the most out of it. Men det finns ett ställe som mamma ännu inte har sett. Av ställen där jag har växt upp och har en massa minnen från. Det är mitt sommarställe. Och där har jag faktiskt inte varit på jättelänge. Så vi ska ta bilen. Åka ut till det som heter Lyr, som ligger, det är en ö mellan Orust och Tjärn. Och där har jag spenderat alla somrar sen jag var en liten bebis. Och hon ska få se hur det ser ut. Och det är faktiskt en perfekt dag att åka ut på, för att det är blå himmel. Och det är liksom, nu får du stanna här. Det är liksom en social kod. Du får liksom backa och ställer dig där. Så om de ska vrida så kör han där. Eller om du ska bli dit, så väntar du. Jag måste säga att det är så helande att vara här ute och bara höra fågelkvitter, ha kvalitetstid med henne, äta glass, chicken corn. Shit, vad vi älskar kvalitetstid. Vi älskar verkligen kvalitetstid. Men jag tänkte bara säga det, att jag verkligen känner att jag, min själ behöver det. Så känner jag. Men nu åker vi. Nej tack. Nej, men det är samma ord. Det är min korv. Manny sa precis att... att fan vad skönt det är att samhället börjar fatta att det finns invandrare som inte äter fläsk. För att det finns kycklingkorv på Circle K nu på tiden. Och det känns... för de som fattar så är det groundbreaking. Det bara finns kycklingkorv nowadays. Alltså, it was a spoon back in this. Här växte jag upp. Så här var bryggan där man alltid fiskade krabbor. Och där låg våran båt i. Och här badade man alltid. Nu låg vatten, men... nu är vi tillbaka hemma hos mamma i det här otroliga huset. Det här är verkligen det perfekta sminkhuset, för jag har speglar. För att jag har fönster i alla håll här. Gud, jag har typ fått lite fräknare där. Okej, så. Nu känner jag att mitt batteri har äntligen tankat upp igen. För att ikväll är kvällen som är anledningen bakom varför jag åkte till Göteborg den här helgen. Nämligen min älskade kusin, som snarare är min lilla syster, fyller 25 år. Och vi ska fira henne. Så att hon har abonnerat en del av Lounge. Där vi ska vara massa familj och hennes vänner och fira henne. Så det ska bli väldigt kul. Jag är lite osäker på hur jag ska dricka alkohol dock. Dels för att vi bor ute på landet och det skulle innebära att vi behöver ta in på hotell typ, om vi ska dricka. Men också för att min kropp har varit så off den här veckan. Så att det hade gjort den lite gott att inte dricka. Men vi får se. Jag ska i alla fall sminka mig och göra mig redo för att åka in till stan. Och om vi hinner ska vi möta upp mina syskon och dricka ett glas i solen innan vi ska fira min kusin Isabel. Och min mamma ska passa bebis. Vad är det för tröja? Ja, men vill jag vara så påklädd då? Ja, men tack älskling. Jag kommer dit. Jag vet inte vad jag ska på mig ikväll. Så Amanda försöker assistera. Okej, målet med den här sminklucken är glow. Jag vill bara se somrig och solkysst ut. Så vi får se vad det blir. Men jag tänkte på det när vi var ute på landet och det är så tyst och fridfullt. Dels att jag blir så nostalgisk. Det är så mycket av mina så här barndomsminnen som kommer upp. Alltså när jag växte upp på landet varje sommar. Eller här. Hela min barndom. Så var jag så... Jag längtade härifrån. Jag ville bara ha äventyr. Jag ville ha intryck. Jag tyckte det var alldeles för liksom tyst och stilla. Och det hände för lite. Och jag var bara så liksom nyfiken på allting som var utanför den här bubblan. Sen så började jag gymnasiet. Och gick i skolan i stan. Och det hände massa med det. Och det var fan traumatiskt i sig att gå i gymnasiet. Och... gud, hemskt. Min gymnasietid var inte så bra. Alltså den formade mig, så att säga.
mycket mobbning, mycket bara skitsnack. Men jag tänker på liksom tiden som var innan det, när jag liksom var, när typ det enda jag hade var min fantasi. Och jag kunde liksom drömma om det här livet som var utanför den bubblan. Och jag ville ha äventyr. Och jag kunde typ fantisera om det som jag nu inser är mitt liv. Och så slår det mig, alltså min lilla version har manifesterat allt som är mitt liv. Alltså ingenting av det här känns som en slump. När jag är tillbaka på landet och tänker på vad jag brukade längta efter. Alltså äventyr, att det händer massa saker, coola liksom sammanhang, resor. Det är verkligen mitt liv och det är så sjukt att tänka på hur lilla lilla Alice ute på landet drömde om allt det här. Det är så jävla stört. Om man vill någonting tillräckligt, och lilla jag ville fan ha äventyr. Alltså jag ville att det skulle hända massa saker. Det var det jag fick. Det har hänt så mycket saker. Och det är verkligen ett faktum att man manifesterar sitt liv. Gud, när det är lite för ljus. Men jag tänker också på den där, alltså tystnaden och stillheten som jag nu i vuxen ålder bara längtar efter. Alltså jag älskar ju Stockholm. Jag älskar mitt liv där, jag älskar hur mycket som händer. Jag älskar möjligheterna som finns där. Som om man kommer från en mindre stad. Nu är Göteborg en stor stad, men en mindre stad ändå. Så vet man hur mycket karriärmöjligheter som finns i Stockholm som inte finns i mindre städer. Och jag märker också att folk som flyttar från en stad till Stockholm medvetna om det här. Jag tycker att de tar tillvara på det så mycket mer än de som kanske har växt upp i Stockholm. Om det makes sense. Eller de är så medvetna om att så här, det finns möjligheter i Stockholm som inte finns där man kommer ifrån. Vad skulle jag säga med det? Jo, men det jag tänkte på med hur stilla de här platserna har varit när jag växte upp. Alltså det har verkligen, verkligen varit det här. Och då vill jag ju härifrån. Att alltså jag vill ha så mycket mer. Jag vill liksom ha intryck. Och nu längtar jag efter stillhet och tystnad. Alltså precis det här. Och så tänker jag på hur jag pratar ju om att jag är högkänslig. Och att så här, jag tar in så mycket intryck. Och händer ju för mycket saker. Samtidigt så blir jag överstimulerad. Som ett barn. Alltså jag är känslig till för mycket och för starka intryck samtidigt. Och det är inte att jag inte tycker om när det händer mycket saker. Jag behöver bara mer tid till att varva ner min hjärna typ. Och så tänker jag på alla de här delarna som handlar om att så här, jag menar på att jag är introvert och att jag är högkänslig. Men så funderar jag på om det faktum är att det kanske bara handlar om att jag har växt upp på en plats där det varit så stilla. Och det har liksom varit ett intryck i taget. Och att det här bara är min bas. Så det jag formats till är att det här är liksom det normala. Så allt annat än det här blir liksom, vad fan är det här? Är det typ fästing? Vad sjukt det har varit. Nej. Eller? Hallå? Oh my god. Älskling! Va? Jag har en fucking fästing! Va? Vart? Abbo. Va? Får se? Här. Oh my god. Ta bort den. Jag får inte bort den! Alltså så här mycket på landet är vi. Ge mig någonting och fucking krossa den här. Ey, du måste fästingchecka mig nu! På vagnen! Kolla mig. Jag säger, du kommer inte dö. Okej, what I was saying är att jag har växt upp på landet. Det är det. Och jag tappar trollen. Men ja, typ att man kanske har formats mer av, alltså platsen där man växte upp. Mer än vad man tror. Jag nämnde ju också att vi ska sälja det här huset. Jag vet typ inte riktigt vad jag känner för det. Alltså, det känns lika rätt som det känns fel. Men jag undrar om någon av er, alltså om era föräldrar har sålt ert barndomshem och hur det kändes för er. Speciellt kanske då skilda föräldrar, alltså ni som har skilda föräldrar. Vad ni har haft för känsla när det är ert barndomshem där ni växte upp, när det har sålts. Det är också väldigt fint att få visa Amani min plats, alltså platsen där jag har liksom formats. En sommarsminkning på plats. Jag har blivit besatt av skimmer på ögonlocken igen. Vinkar. Okej, nu måste jag sluta pilla. Så. Nu ska jag bara klä på mig och sen ska vi åka in till stan. Så är det.